Risotton är på gång, ser jag. Det ska ju röra sig hela tiden. Hur verkar den då? Den ska vara lite al dente. Ja, lite al dente var det. Och nu ska pilgrimsmusslorna grillas, saltas och peppras. Därefter är det dags att lägga maten på faten. Lite citrussallad bredvid och så risotto och pilgrimsmusslan i parmesankorgarna. Och slutligen lite persilja på toppen. Så vad händer nu? Då tycker jag vi går ut och börjar med förrätten. Till förrätt, parmesankorg med champagne risotto, halstrad pilgrimsmussla och citrussallad.